eller 34, 32. Lös ut x. Det vill säga vi ska ha bara x kvar. Vänsterled ensam då. Så har vi a. Så har vi x är där med b är lika med 5. Jag vill inte ha b så sätter jag i båda led med b. Så har jag x är lika med 5 så sätter jag med b. Så har vi b där nu då. Så har vi x sätter jag med b lika med 4. Så jag vill inte ha negativ b. Så där är båda led med b. Så får jag x är lika med 4 plus b. Ska vi se. 3x är lika med 6a. Jag vill inte ha 3. Så dividerar jag båda led med 3. Så den här blir 1. Så har jag x är lika med 2. Därför 6 dividerar jag med 3 och 2. Så 2a är det. D. X subtraherar med 2k är lika med 0. Sen adderar vi båda led med 2k. Så den här blir 1. Så har jag x är lika med 2k.